Vi har ju egentligen kommit bort från obladestopp på grund av lagerskador på maskinen. Det påverkar ju framförallt vår säkerhet. Ett oplanerat stopp är alltid, alltid osäkrare än ett planerat stopp. Och ett oplanerat stopp ställer ju också till kvalitetsbrister. Så vi tappar ju jättemycket produktion i det här. Och framförallt, som jag tycker är så otroligt viktigt, det är ju det här med att vi får en säkrare arbetsmiljö för våra mekaniker och våra operatörer och alla som är kring maskinen. Pappersmaskin 2 och tvättpressar 24/7 med vårt online övervakningssystem. Och där ansvarar vi även för servicen av systemet. Vi ska även utbilda och stötta Billerud Korsnäs Karlsborgs egen personal som jobbar med att rondera med SKFs handburna instrument. Vi samlar in vibrationsdata på produktionskritiska positioner av maskinen. Och onlineövervakningen ska inte bara vara ett verktyg för att hitta skador och avvikelser. Det ska även vara ett underlag för att jobba mot körbarhet. Det unika i det här fallet är att det är många som kan mäta och det är många som kan tillhandahålla reservdelar och så vidare. Det är många som har konstruktionskunskaper, men det finns ingen som kan tillhandahålla hela ärendet kring roterande utrustning alltså. Allt från att mäta, övervaka, hitta fel rekommendationer och bygga bort dem. Vi har sett jättemycket fördelar. Vi ser ju att vi har fått ett övervakningssystem som är verkligen bra. Ett mätsystem levererar ju bara mätvärden egentligen. Så att tolka de här mätvärdena har vi fått hjälp med. Och det är ju någonting som SKF har hjälpt oss med att komma framåt. Vi vet hur maskinen mår i realtid och vi kan liksom planera utifrån insatser utifrån det. Och det är otroligt viktigt. Och vi får ju god hjälp med att hitta grundorsakerna till störningarna i maskinen. Det har varit en jättestor bit. Nu går vi in i en fas där vi jobbar mer med att rekonditionera lager, kunna plocka ut lager i tidigt skede för att göra en rekonditionering. Och det är också något som vi har vägt in när vi väljer leverantör i det här. För man måste ha muskler att utvecklas i de här grejerna, för annars så blir det ju inte bra. Man måste ha de här möjligheterna för rekonditionering, man måste ha de här möjligheterna för att kunna leverera på dem med de produkter som vi vill ha, som egentligen produktionen kräver för att höja vår kvalitet. Det absolut största vinningen med det här, det är arbetssättet. Att jobba på det sättet vi jobbar, strukturerat tillsammans och framförallt att ha gemensamma mål. Det är det som är hela grejen. Och jobbar med hela kedjan och man släpper inte problemet förrän det är löst. För att lyckas med sånt här avtal behöver du ha en buy-in från alla hos kunden och även hos SKF på alla nivåer. Du behöver investera lika mycket tid från båda håll, för det är våra kompetenser som kommer göra skillnaden. Och sen behövs det ett långsiktigt avtal så att du inte jobbar i kvartal eller årsvis, utan du pratar om år av gemensamt samarbete och där kommer vi skapa gemensamt kundvärde. I vårt projekt som vi kör tillsammans, det så vi har ingen prestige i vem som ska hantera uppdraget. Den som är bäst lämpad för uppdraget hanterar uppdraget utan knot, då kommer det att gå ganska bra. Det krävs två för att dansa.